1975 tog han sitt första Solvalla-championat, alltså vann flest segrar det året på banan. Nu är han på väg mot sitt 12:e och det 10:e i rak följd. Han är överlägsnare än någonsin. Han leder V65-ligan i landet och är nästan alltid favorit när det drar ihop sig till storlopp. De internationella starterna och framgångarna har också ökat. I fjol körde han in 13 miljoner kronor. Det var rekord, men det är ett dödsdömt rekord. Han står redan i år på 11 miljoner. Hela Travsverige funderar på vad som ligger bakom framgångarna. De här framgångarna tror jag personligen att det grundar sig till hans enorma tävlingsinstinkt som jag hanterar. Jag tycker att han vill vinna till... inte så att säga till varje pris, men att vinnarinstinkten sitter i benmärgen. Sen är han otroligt duktig tränare, kombinerat förstås med en bra kusk, bra företagsledare. Helt enkelt han är, om vi inte ska säga 100%, men då är han i alla fall 95. Huvud ska han ha. Och så lite bättre ryggstycke. Och så lite längre bort med vagnen. Stighås noggrannhet i såväl träning som tävling är enorm. Hans koncentration särklassig. Minutiös planering, hård träning, rätt träning ger fräscha och hela hästar till start. En annan stark sida är matchningen. Att ge rätt lopp åt rätt hästar och sen köra dem på bästa sätt där. Johansson är mästare på det. Redan hans debutanter blir nästan alltid favoriter direkt i sitt första lopp. Publiken vet att Stighå aldrig ställer upp med annat än fräscha, fulltränande hästar. En tävlingsdag på Solvalla har han start i snart sagt varje lopp. Värmning, korrigering, defiliering, provstarter och så själva loppen avlöser varandra i en kedja utan luckor. Värmningar inför loppen är noggrant planerade. Det sista måste ske mellan tävlingsstarterna i själva loppen. Då hinner han inte köra hem tillbaka till stallet utan måste byta långt ute på stallbacken. Men servicekedjan arbetar utan gnissel stallet igenom. Han har en stabil, inarbetad organisation med mångåriga medarbetare som hörnpelare. Rolf G. Andersson exempelvis har varit med ända sedan starten av Stighås verksamhet. Jag har varit i 20 år nu. Du skulle kunna ha varit din egen nu, har en känsla av. Men du är kvar så här ändå, anställd. Ja, anställd, ja. Trivs bra ute på Sandhammar. Hur är han som chef, Stighå? Mycket bra. Han är rättvis och raka besked hela tiden. Framgångarna, alla dessa ni har i stallet, kan du ge någon föreställning om var de kommer sig? Nej, det är ju att han är så ambitiös, Johansson. Hur är Stighå som chef? Han är korrekt, rättvis och en otroligt bra exempel själv i och med att han arbetar stenhårt. Men han fordrar också av er? Naturligtvis, men han visar själv att... han ställer inga onödiga krav. Du har varit med länge i stallet här. Ja, jag är inne på 13:e året. Ja, och det är år som du inte ångrar? Absolut ingenting. Stora Alby norr om stan kom han över för 10 år sedan, det är huvudgården. En förstklassig anläggning med 20-talet hagar. Med en 1000-metersbana av nästan tävlingsklass. Och en rakbana som ligger på en härlig, sviktande gammal sjöbotten. En fin miljö för både de 120 hästarna och för det 25-talet anställda människorna att arbeta i. I rakbaneträningen kör Stighå själv i första par. För att se till att tempot inte blir för högt eller för lågt. Noggrannheten igen. Han är känd för att ha stora krav på sig själv, på sina anställda, på hästarna och hästägarna. Vad ska det vara för sorts häst som får tillträde till Johanssons träning? Ja, det tycker jag inte att jag
har så stora krav på dem när jag tar in dem. Men däremot när jag haft dem ett tag så brukar jag vara väldigt krass och säga ifrån till hästägaren om det är hästar som jag inte tycker duger i den här miljön. Själv säger han att det inte är något märkvärdigt med hans styrningar. Men andra tycker det. Travrondens Bo Fransson tyckte det redan 1966 om den nya unge lärlingen på Solvalla. Har vi konkret någonting som du skulle vilja vinna ännu inte vunnit? Ja, Prix d'Amérique står högst på önskelistan. Finns det någon närliggande chans till det som du ser det idag? Nej, det är ett väldigt svårt lopp. Så att till nästa år har jag väl inga möjligheter i alla fall. Men förhoppningsvis så kan jag ha någon av de yngre hästarna som blir en superstar och då med det har möjlighet att vinna även det loppet. Du har relativt sällan förra åren varit ute internationellt, men det har blivit mera på senare år. Ja, i takt med att jag har fått bättre hästar och hästar som duger internationellt så har det blivit väldigt mycket tävlande i Europa framför allt, men även en del i Amerika. Är det intressant? Är det roligt? Ja, det är liksom grädden på moset tycker jag att ge sig väg ut och köra utomlands. För att dels så får man se lite annat och det är en speciell känsla att köra utomlands. Det är lite nationalistiska känslor, det är nationalsång om man vinner och så vidare. Och det är lite extra tycker jag. Finns funderingar på att flytta utomlands till ändå större pengar och bättre klimat? Det har varit lockande, men nu har jag kommit upp i den åldern tycker jag själv och har det ändå totalt sett så väldigt bra här och trivs så väldigt bra med det mesta här i Sverige, så att det finns inga planer på att ge sig iväg. Sverige får behålla Stig och Johansson. Ja, definitivt.